Hej på er och välkomna till en Q&A. Alltså jag älskar verkligen att göra de här videorna. Jag tycker att det är så mysigt att sätta sig ner och bara prata lite. Det är inte mer avancerat än så. Jag ser bara fram emot det här. Det är en tråkig grå dag. Och vad passar liksom inte bättre än att sitta här i mjukis och svara på frågor. Så att ja, jag tycker helt enkelt att vi tar och sätter igång. Vi börjar med första frågan. Har du fått några nya kompisar genom Carl? Nej, så det skulle jag väl inte riktigt kunna säga att jag har fått. Alltså när Carl har alltså sina killkompisar över, då kan jag vara med och hänga med dem. Vissa känner jag mer, vissa känner jag mindre. Men det är ändå Carls kompisar. Och sen så har ingen av hans kompisar har ju riktigt haft någon flickvän. Någon har väl haft det. Och då har jag fått en sån vän. Men alltså det är inte så jättemycket på flickvänfronten. Så att det är inte så att jag har fått massa tjejkompisar för att de har flickvänner. För att de har inte riktigt haft några flickvänner. Så det är väl lite svaret på den frågan. Men jag gillar Carls kompisar i alla fall. De är snälla. Är det mycket kvar att fixa i lägenheten? Blir det mer hals till den? På söndag så kommer det komma ut en video där det händer massa. Alltså det har hänt skitmycket i lägenheten nu de senaste typ 2 veckorna. Så ni kommer få se den videon. Vi har påbörjat på balkongen. Vi har fixat mer i vardagsrummet. Och i köksdelen. Och lite sådär. Alltså det kommer ni få se på söndag. Skitkul verkligen. Sen om det kommer mer hals. Alltså det är varmt. Men alltså jag vet inte om det kommer några mer specifika hals. Eller jo, alltså vi ska ju fixa på balkongen. Så då kommer vi köpa in saker till det och sådana saker. Så jag antar att det kanske blir det. Hur har du så långa och fina ögonfransar? What's the secret? Det är verkligen typ den frågan jag får mest just nu. Alltså jag vet att det är så tråkigt svar. Men jag har alltid haft långa fransar. Alltså det är i min familj. Jag har fått det från min mamma. Så här. Min hälsa har aldrig varit så här bra som den är nu. För ni vet att jag har en historia med ätstörningar och jag har helt enkelt inte fått i mig tillräckligt mycket med näring. Och får inte kroppen i sig tillräckligt mycket med näring för att organen ska funka så tar den ju näring från andra delar. Så att jag har haft lite problem med naglarna, att kvaliteten inte varit bra. Jag har haft problem med att huden har varit lite problematisk ibland. Jag har haft problem med att jag har tappat jättemycket hår. Det var något år, för kanske 2 år sedan tappade jag jättemycket hår. Så att jag har ju tagit på sådana delar för att ge näring till mina organ. Men nu liksom när min hälsa verkligen har kommit tillbaka på en bra front. Jag äter som jag ska, jag får i mig den näringen jag behöver. Så har ju mitt hår fått en bra kvalitet igen. Alltså jag har alltid haft alltså starkt hår. Liksom att det klarar av att färgas och sådana saker. Men det är det att jag har tappat väldigt mycket hår. Så att nu har jag fått tillbaka liksom allt mitt fluff, alltså jag har ju väldigt mycket hår. Men för några år sedan så var det väldigt tunt. I och med att jag tappade hår på grund av ätstörningar och så. Så att mina fransar har ju också då nu blivit mycket bättre. Och de har bara börjat växa jättemycket på den senaste tiden. I och med att min kropp mår bra, helt enkelt. Så att that's the secret. Jag äter som jag ska och jag får i mig näring. Och det är den bästa secreten. Det är så det ska vara. Så att jag är skitglad över det. Och liksom, alltså med mina fransar, jag böjer inte ens dem. Alltså de är, det är helt sjukt. Men alltså de är faktiskt naturligt så här böjda. Och de bara, alltså de går ju upp till mina ögonbryn. Alltså det är helt sjukt. Så att jag är, ja jag klagar inte. Jag har bara mascara liksom. Och det är skitskönt att känna att liksom att kroppen mår bra för en gångs skull. För att det har ju pågått så himla länge. Jag vill inte gråta, vi ska inte gråta. Nej, absolut inte. Nej men alltså det är bara så himla skönt att känna att min kropp är med mig. Det är liksom ingen kul känsla att sitta som 17-åring och tappa massa hår. Och att känna att kroppen är trött och slö för att den inte får den näringen den behöver och att den fallerar. Sådär, så att jag är hur glad och tacksam som helst för att jag har kommit så långt och att mitt hår och allting mår bra, helt enkelt. När gifter ni er? Vi vet inte riktigt hur det kommer se ut om nästa år. Men vi vill ju göra det nästa år. Sen som jag har nämnt så vet vi ju liksom inte hur vi vill göra. Ifall vi vill ha ett fysiskt bröllop eller inte. Eller ifall vi bara ska gifta oss borgerligt. Just nu kanske vi är mer inne på att vi gifter oss borgerligt. Och sen så åker på någon rolig resa tillsammans, för vi har ju aldrig rest utomlands tillsammans och jag har knappt rest heller, så att ha en riktigt nice honeymoon
hade vi tyckt var jättekul. Så det är väl lite det spåret vi är inne på just nu. Att gifta sig, det finns verkligen inget rätt och fel. Det är lika rätt att göra det borgerligt, inte ha något bröllop, som att ha ett bröllop på en fest. Men just nu så känner vi att vi kanske inte vill ha det. Och det hade kanske inte ens varit möjligt om det liksom ser ut som det gör nu i världen nästa år. För då kan man liksom inte ens ha ett fysiskt bröllop. Vi är inte jätte så att vi vill stå i centrum med massa folk. Om man säger så. Och då kanske ni tänker, men va, men du håller på med YouTube. Ja, men jag sitter bara här med min kamera och filmar. Och sen visst, det är massa som kollar på det sen i efterhand. Men de sitter ju inte här. Så att jag är ju verkligen inte framför en publik, om ni förstår. Så att jag, ja. Ni kanske förstår. Men vi får se, det kan ändras. Vi kanske känner att wow, vi vill ha ett bröllop, då har vi ett bröllop. Men vill vi inte det så vill vi inte det, och då har vi inte det. Vi får se. Men jag förstår ju typ alltså, att folk förväntar sig att, men det är klart att de ska ha ett bröllop. Det är klart att de ska filma bröllopet och skit. För att det är liksom det influencers gör. Influencers tycker att det är kul att filma och ha det stort och pampigt. Och det är jättekul för dem, men sen alla är ju inte så. Och vi vet inte hur vi vill ha det. Nu har vi en hästrelaterad fråga, lite kul. Hur ser du på bettlöst och barfota idag jämfört med förut? Som ni kanske vet så har jag och min syster haft en häst tillsammans i flera år. Nu är inte jag delaktig i det i och med att jag bor i Karlskrona. Men hon har ju fortfarande Boppan. Och med Boppan så har ju inte hon några skor. Hon går barfota. Och hon rids bettlöst. Och då är ju frågan ifall jag fortfarande tycker att det är bra. Om jag hade haft en egen häst och själv hade fått välja, då hade den varit barfota om det är möjligt för hästen. Och jag hade ridit bettlöst, ja. Men eftersom att jag rider någon annans häst så är det inte jag som bestämmer utrustning och sådana saker. Det är ju helt upp till dem som är ägare av hästen. Men jag tycker fortfarande att det är skitbra att ha hästen barfota om det är möjligt för hästen. Och jag tycker också att det är jättebra att ha bettlöst. Hur kan du tro att du har social fobi om du vågar lägga upp massor på YouTube? Och det är typ lite det jag svarade på för en stund sedan. Att när jag filmar, alltså det är bara jag och den här himla mackapären. Alltså det är ingen annan här som står och tittar på mig när jag pratar. Folk kollar på det när jag lägger upp det i efterhand. Men i live när jag sitter här och pratar så är det bara jag och ett tomt rum. Och typ kanske en katt, men nu är han liksom på toaletten och ligger och sover där. I skolan när jag skulle göra redovisningar. Alltså det var det värsta jag visste. Och när läraren typ sa till mig att jag skulle svara på en fråga. Alltså det var det värsta jag visste. Jag klarade verkligen inte av att prata framför grupper. Jag fick råpanik utav det. Och jag skolkade från lektioner för att jag vägrade. Och jag vågade inte prata framför grupper. Jag hade verkligen så svårt för det. Och sen i och med liksom vad jag varit med om så har ju det gjort att jag har stängt in mig och tyckte att det var jobbigt att vara i stora folkmassor och sånt här. Jag har haft jätteproblem, alltså bara att gå på stan. För att jag hade jättesvårt att vara runt människor. Sen jag och Carl blev tillsammans så har jag verkligen blivit pushad att försöka utsätta mig för saker som är läskigt. För att när jag bodde hemma i min stuga i skogen så blev det ju väldigt lätt att jag behövde inte göra saker. Men nu när jag bor i en stad, jag behöver på egen hand gå och handla när Carl är iväg i 4 dagar och jag är själv hemma och sen han jobbar. Jag behöver fortfarande leva mitt liv och göra mina ärenden, åka och hämta paket, åka till affären, handla bland folk och sådär. Så att han har verkligen pushat mig att våga utsätta mig för sådana situationer och det har varit så bra för mig. Visst, alltså när jag bodde i min stuga, alltså det var så skönt för mig att slippa det. Så att samtidigt som att det är jobbigt för mig att utsätta mig för de här sakerna så är ju det bästa för mig att utsätta mig för det för att det ska bli enklare och enklare och enklare. Och det har jag verkligen märkt nu under de här 2 åren vi har varit tillsammans, han utsatt mig för allt det här, så har det blivit bättre på jättemånga fronter. Men vissa fronter måste jag jobba ännu mer på och andra har blivit så bra och jag klarar det galant på egen hand nu. Ja, han har utsatt mig för att träffa folk han känner, bjuda över folk, att jag hänger med över till folk och sånt där. Det var inte på tal när jag bodde hemma och sådär, när jag hade slutat nian. Alltså jag stängde in mig i min stuga i 2 år tills jag träffade Carl. Och ja, vågade inte göra någonting. Jag satt bara hemma och mådde skit helt enkelt på grund av allt. Och det är ändå klart det är med, alltså såhär, för jag behövde den tiden att kunna
vara själv och bara få ta det lugnt efter allt ståhej som har varit. Men det är ju också en nackdel i det också, för att samtidigt som att jag får läka så stänger jag ändå in mig, om ni förstår, och inte träffar så mycket folk förutom min familj liksom, om ni förstår. Så att det är ju, det har en fördel och en nackdel allting, men jag är jätteglad över att jag har kommit så himla långt och ja, det är väl svaret på den frågan, tror jag. Hur pallar du med alla hycklar i ditt kommentarsfält på tuben? Ja, alltså jag... jag vet inte, jag har väl växt som människa och känner att jag inte lägger vikt i vad andra tycker på det sättet. Visst, alltså kommer det till en orimlig nivå så är jag ändå trygg med att jag känner att jag har rätt till att säga ifrån. Även för jag tycker inte att jag ska behöva, för jag fattar inte ens... grejen att folk ska sitta och kommentera saker om en annans liv som man bara ser en sån här liten, liten glimt av. Men jag kan liksom inte ändra på folks beteenden. Jag kan bara leva mitt liv så som jag vill leva det. Och ja, jag mår ju bra av hur jag lever och hur jag har det. Och så får andra klaga ifall de vill det. Alltså, det är inte jag som skadas av det. Det är de som är bittra och sitter och kommenterar. Det är jag som mår bra. Jag har... alltså det bästa livet någonsin och jag trivs så bra i min levnadssituation och med den personen jag lever med. Så varför ska jag ta åt mig av en trött människa sitter och skriver i mitt kommentarsfält liksom. Hur ofta är du i stallet och rider? Jag är ju då som sagt medryttare på en häst här. Och jag är i stallet 2 dagar i veckan. Och det är verkligen jättekul, men alltså jag är ju så sugen på att skaffa en egen häst. Men jag vet att det är ingen idé, jag ska inte ha en egen häst nu. För att jag har inte tiden för det. Men jag kan ju givetvis skaffa tiden för om jag så skulle vilja. Men ja, jag vet ju att det är nog bäst om jag inte skaffar en häst, men jag vill ju. Det finns ju en häst på Hästnät som jag så gärna vill ha alltså. Den är så fin. Är du ute och umgås med kompisar mycket och så? Eller är du mest hemma och är med Carl? Jag är mest hemma nu och jag har varit det nu väldigt länge. I och med hur situationen ser ut så känner inte jag mig bekväm att drälla runt på stan och shoppa eller sätta mig på en restaurang eller ett lunchställe. Det har inte jag gjort på minst en månad eller mer faktiskt. Utan jag är mest hemma, jag jobbar. Och sen så gör jag väl det jag måste göra. Jag måste hämta paket för att jag har med mitt jobb att göra. Jag måste handla mat för att överleva, men annars så håller jag mig hemma. Och jag måste åka och handla saker som jag behöver, men utöver det så är jag hemma. Jag träffar inte folk, jag har inte umgåtts med någon på över en månad, alltså utöver Carl, liksom på det sättet. Jag har inte åkt och träffat en kompis. Sen så har jag haft en liten dålig period måendemässigt. Så att då har jag känt att jag velat vara hemma och ta det lugnt och så. Och sen så dessutom har jag haft väldigt mycket jobb så att jag inte ens kunnat träffa någon om jag skulle vilja. Jag har liksom suttit igenom så många kvällar sent och jobbat så att det har inte varit på fråga att träffa folk helt enkelt. Häromdagen så var vi på IKEA. Och då fick jag ett DM av en tjej som var sur för att jag var på IKEA. Vi åkte ju dit på arbetstid och då var det verkligen ingen där typ. Vi åkte inte dit för nöjets skull att, men åh, vi åker till IKEA och bara dräller runt där. Nej, utan vi hade ett syfte med det. Vi behövde köpa en tv-bänk, vi behövde köpa golv till balkongen. Och färdigställa lägenheten helt enkelt. Och sen utöver det har jag bara varit hemma. Jag tycker inte att det är rättfärdigt att bli arg på mig för att jag åkte och gjorde någonting som jag behövde göra. När andra går och dräller på stan med sina kompisar och festar. Hänger på klubbar om kvällarna och så vidare. Men sen är det liksom jag som får skiten när jag själv tycker att jag är väldigt duktig på att följa restriktionerna och är hemma. Om det inte är så att som sagt det är någonting som jag måste ut och göra. Jag tycker att man själv ska fokusera på att själv hålla restriktionerna och vet med sig att nej men jag gör det som är rätt. Jag följer restriktionerna helt enkelt. Det tycker jag att jag gör. Jag gick på IKEA när det var jättetomt. Men jag är hemma 90% av tiden sen. Hur hanterar du stress? Alltså jag är inte så bra på att hantera stress faktiskt. Jag har haft väldigt mycket stress nu i och med jobbet. Och det är liksom så att det typ... det consumes me. Att det liksom... det blir för mycket. Jag känner verkligen att även för jag bara sitter ner så är det så här, det är så stressigt i mitt huvud. Jag kan liksom inte bara koppla av. För att det är så mycket som måste göras. Men vad jag har hittat för solution det är att jag liksom skriver listor. Det tycker jag har varit väldigt bra. Att jag...
varje dag skriver ut det här är och det här och det här är det jag ska göra för idag, det här är det jag ska göra imorgon, så att jag inte behöver reflektera över vad jag ska göra imorgon idag, för att jag vet redan det här ska jag göra idag. Sen behöver jag inte tänka på något annat. Det som händer imorgon, det händer imorgon, det löser jag då. Och det har jag tyckt varit väldigt skönt, för att innan typ så här, när jag har varit dålig på att skriva listor, då har det blivit så här att jag vet att den här veckan har jag så här mycket att göra, men jag har inte planerat ut vilken dag jag ska göra vad, och då blir det så himla stressigt. Så det skulle jag säga är jättebra, att planera sina dagar. Ha för mig att ni pratar om att skaffa en kompis till Alfons. När blir det? Det händer nu, mina vänner. Nej, men det här är då det som titeln har att göra med. Alfons ska få ett syskon nu. Och det här har ju vi vetat om nu ett tag, men jag har inte hittat det rätta tillfället att berätta det här för er. Men om några veckor, vad blir det? 2 eller 3 veckor, så ska vi helt enkelt åka och plocka upp en liten lillebror till Alfons. En liten, liten Kasper, minsan. Missé. Han är då en ragdoll, likaså som Alfons. Alfons, hans färg heter ju Blue Point Bicolor. Kasper, han är Color Point... Eller heter det mitten? Jag har inte riktigt fattat. Men Alfons, han är ju så att han är ju vit och sen så är det liksom grått så här, och så är det ett vitt, en triangel liksom. Men Kasper, han är liksom grå i mitten och liksom i ansiktet, att det sprider ut så. Jag slänger in bilder här på lilla Kasper. Han är ju helt bedårande minsann. Så att ni ser ju att han är ju liksom samma färg som Alfons, han är ljus och grå, men att han är liksom grå i mitten, medan Alfons är grå på yttre sidan av ansiktet. Det här ska verkligen bli så himla himla kul. Vi plockar upp honom antingen vecka 48 eller 49, jag kommer inte helt ihåg, jag ska höra med uppfödaren. Det är verkligen dags nu för Alfons att ta lite ansvar för en liten lillebror, och han behöver verkligen lillebror, för att när vi är hos Kas föräldrar, de har ju ragdolls, alltså han verkligen tar ju all tid han kan få med att leka med dem, för att när han kom hem så är han ju själv liksom. För honom att få ha en kompis här hemma, det är ju verkligen perfekt för honom. Han är verkligen en sån himla social katt. Han älskar andra katter. Och när vi har pratat med uppfödaren så verkar lilla Kasper vara i samma energi och lekfullhet som Alfons. Så att vi tror personlighetsmässigt att de kommer passa som handen i en handske. Passa jättebra tillsammans och ha roligt. Vi ser jättemycket fram emot det här, och vi har velat skaffa en kompis till Alfons, men vi har först velat flytta och komma in i lägenheten och landat innan vi liksom skaffar en till familjemedlem. Det funkar liksom inte att skaffa en när vi precis ska flytta liksom. Och ni kommer ju givetvis få följa med på det här. Ni kommer få följa med när vi hämtar upp Kasper. Det ska bli jättekul. Men dock, i och med situationen i världen, uppfödaren till Kasper är i riskgrupp, så att vi har inte kunnat åka och träffa Kasper så som vi fick göra med Alfons, men jag tycker att det är helt okej. Jag förstår, klart vi inte ska åka dit om hon är en riskgrupp liksom. Kommer ni en lägenhetstour? Ja, det kommer komma när lägenheten är färdigställd. Får man betala tull från Colourpop? Jag gjorde ju en video där jag testade nytt smink, och då fick jag så mycket frågor om, för jag testade Colourpop smink, och då är frågan om man betalar tull. Nu var det typ över en månad sedan jag gjorde den beställningen, så jag kommer inte ihåg exakt hur allting var, men vad jag minns det är att när man lägger in allting i varukorgen och går vidare till checkout, så står det hur mycket man kommer behöva betala för tull för sin beställning. Är ni sugna på att beställa från Colourpop? Är ni sugna på att beställa från Colourpop, så får ni gå in, testa och göra en beställning och se hur mycket det står att ni behöver betala i tull helt enkelt. Och där har ni svaret. Har du planer på att plugga någonting i framtiden? Jag har faktiskt börjat plugga någonting nu, alltså igår. Det här är verkligen jättenystartat. Om ni har följt med länge så vet ni att jag tror det var typ 2017 så pluggade jag japanska. Jag höll på med det ett tag, men sen så tröttnade jag på det. Tyvärr, så då fortsätter jag inte med det. Men som ni vet så älskar jag ju K-pop. BTS är ju det bästa någonsin. Jag är jätteintresserad av Sydkorea, Japan också. Jag vill, alltså, jättegärna åka dit, båda två. Så att, då kanske ni förstår. Jag har börjat lära mig koreanska nu, så att jag började min kurs igår. Det gör jag givetvis hemifrån, så att ja. Men vi får se vad det tar mig. Jag hoppas att det håller i. Jag har ju verkligen all möjlighet egentligen att lära mig koreanska, i och med att jag lyssnar på koreansk musik, jag följer koreanska youtubers, jag gillar koreanska tv-serier och shower, tv-shows och sådär, så att vill jag så kan jag. Så vi får se vad det tar mig.
Men jag har haft min första lektion i alla fall. Hej gubben. Här har vi stora pojken som ska bli storebror. Ska du få en lillebror, Alfons? Det kommer bli kaotiskt här hemma. Men det ska bli skönt, då slipper jag bli väckt på natten. För att han vill leka. Då kan du leka med någon annan. Så får man lite sömn. Alltså det känns verkligen som att jag är liksom en actual parent till ett barn. Att bli väckt varje natt. Det är inte rimligt. Vilken mat hade du valt att leva på om du bara fick välja en? Alltså 100% vindaloo indiskt. Alltså det är min favoritmat. Alltså andra har liksom taco-fredagar. Vi har vindaloo-fredagar. Alltså det är så trevligt. Vad hände med ditt sminkmärke? Inte sett något av det på flera år. Alltså jepp, det var så länge sedan jag gjorde det där. Alltså jag måste ha varit typ 12, tror jag. Så som mina klädkollektioner jag gjort med Naked så har ju det varit, alltså i samarbete med ett annat företag så har vi gått ihop och gjort klädkollektioner. Och det var lika så med det sminkmärket, att jag gick ihop med ett annat företag och skapade det sminket. Jag kommer inte ihåg vem det var jag gjorde det med nu. Det var så himla länge sedan. Men så var i alla fall fallet. Och då var ju det någonting som inte fylldes på. Lika som med mina kollektioner. Det var ju limited edition om man ska säga. Det vi släppte var det vi släppte. Sen så kommer inget mer av det. Alltså att det fylls på. Det var samma sak med det sminkmärket. En 12-åring kan inte sköta ett företag snyggt. Eller man ska säga. Inte för att det var ett företag vi hade. Men alltså så här, det finns så mycket med det som jag hade velat förbättra. Jag hade heller inte så mycket kunskap om smink. Att jag visste vad jag ville ha för formulas. Vad som är bäst och så vidare. Jag gick lite på måfå. Och tänkte som en 12-åring tänker. Och hade inte så mycket krav på sminket. Så att hade jag liksom gjort ett sminkmärke nu hade jag gjort det så annorlunda. Om man jämför liksom en 12-årigs tänk och en 19-årigs tänk så är ju det en skillnad. Men jag hade så gärna velat starta någonting nytt. Och så här, gör om, gör rätt, gör det snyggt, gör det bra, kvalitativt. För jag älskar ju fortfarande smink, alltså det har ju inte förändrats. Och det var den sista frågan jag tänkte svara på. Jättemysigt att få sätta sig ner och prata med er. Ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera. Klicka i klockan så att ni inte missar en video när jag lägger upp den. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla. Ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!